Välkommen till Alex Biltankar där jag funderar kring det som händer i bilvärlden just nu. Och vill du inte missa någonting, ta gärna en gratis prenumeration på vårt dagliga nyhetsbrev. Dessutom har vi då en premiumprenumeration. Man får digitaltidningen 2 gånger i månaden och man kan läsa alla gamla tester och allt vad betyg finns från ägare på bilar. 49 kronor i månaden, väldigt prisvärt. Och kommentera gärna den här krönikan här nere. Men fundera på vad du säger och var hövlig mot varandra. Det tycker jag. Den här gången ska vi i alla fall prata om trollen som finns där ute på nätet. Som kommenterar allting. Och jag säger att man ska förena sig, alla trollen. Slaget är faktiskt över. Och när den här poletten ramlar ner, då kan vi faktiskt enas om att förvandlas du till ett ilsket troll om kvällarna, då vill jag ha din hjälp. Den här krönikan, den vänder sig till troll och även andra som tycker att den svenska bilpolitiken är åt skogen. Enligt en SIFO-undersökning har 59% av bilägarna lågt förtroende för landets bilpolitik och det tycker jag är illa. Det spelar ingen roll om du ligger åt den konspiratoriska falangen som dissar klimathotet och blixtsnabbt fiskar upp minsta nyhet om elbrist och dammsugning och byte av elbilsbatterier, barnarbete eller kort elbilsräckvidd på vintern. Du som lägger all din tid på att baktala elbilar. Eller är du en skattehatare som tycker att samhället har gått sönder, att det snart är slut med bilismen som får stå för hela notan? Kanske tillhör du det som förbannar förbränningsmotorer, som anser att alla som inte sett ljuset är mindre vetande, egoister och bakåtsträvare. Privatbilismen och konsumtionssamhället är ondskan själv, kanske man tycker. Det är bara cyklar som är bra. Vet du vad? Oavsett vad vi alla tycker kan inte privatbilismen ersättas och den kommer att bli eldriven, så är det. Det finns massvis med problem med elbilar och den gigantiska omställningen inom bilindustrin som sker just nu. Vi kan kalla det spännande utmaningar om vi vill, eller idioti. Eller så kan vi kalla det vad det är verkligheten. Det viktiga som elbilsbekämpare borde förstå detta. Slaget är över. Det finns ingenting någon kan göra för att förändra det faktum att oljedrivna bilar håller på att köras över som en gång ånglok, skrivmaskiner, filmkameror, videobandspelare, DVD-spelare, hästdroskor, LP-skivor och så vidare. Elektriskt drivna bilar kommer att ta över. Alla stora biltillverkare har förstått det, men en del vill hålla ut så länge som möjligt med förbränningsmotorerna för sin egen ekonomis skull. För att skriva av sina gigantiska investeringar i teknik och fabriker och kompetens. Det finns numera inte heller någon politiker vid makten som jobbar hårt för oljebilism. Många länder och tillverkare har satt sitt stoppdatum. Med elektrifiering blir bilarna klimatbättre, energieffektivare, tystare, lättare att serva, på sikt väldigt ekonomiska, städerna avgasfria och det blir slut på oljeberoendet. Rätt bra saker alltihopa. Men det här betyder inte att vi i framtiden ska sluta njuta av bilar med fantastiska förbränningsmotorer. Det är inte Porsche 911 som är bilismens problem utan alla miljontals Toyota Corollor. Alltså bruksbilar som går på olja. De kommer att bytas ut mot något effektivare medan vi kan fortsätta att njuta av våra LP-skivor. När poletten trillat ner vill jag be er alla där ute om en tjänst. Tänk om alla vi som ser problemen ur våra olika vinklar skulle kunna enas om några grundläggande saker som verkligen måste åtgärdas. Om vi tillsammans kan lägga på politikerna så att de tar sitt ansvar. På deras bord ligger framförallt detta: elförsörjning, infrastruktur och skatter. Just nu bråkas det om kärnkraftens vara eller inte vara. Man kivas om det finns elektricitet så det räcker under kalla dagar i hela landet. Kan industrier byggas i Sverige? Är priset på elektricitet rimligt? Räcker elen till alla elbilar? Tyvärr verkar utspelen vara designade för att få några procentandelar fler röster, inget mer. Det politiska samtalet är
åsikter. Att tycka att något är bra, om det nu är kärnkraft, elvägar eller vätgas, är rätt meningslöst, utan man räknar fram vad det kostar, tar fram en plan för genomförandet och driver den stenhårt. Tror på det man tycker, helt enkelt. Långa köer vid usla laddstationer kommer inte att bli en dödsstöt för elbilarna, men otroligt frustrerande och tärande för alla. I ett modernt samhälle måste man kunna resa smidigt och tidseffektivt dit man vill. Därför måste verkligen politikerna se till att ge de förutsättningar som behövs för en stor utbyggnad, och det snarast. Vad gäller ekonomi bör alla partier ta fram en långsiktig plan för hur de anser att biltrafiken ska beskattas. Det har hattats tillräckligt. Av någon outgrundlig anledning är bilpolitik något som påverkar nästan alla svenskar, men inget som avgör val. Det är dags för alla oss som anser att bilar är viktiga, oavsett vad vi anser i detaljfrågorna, att tillsammans kräva raka besked från politikerna.